Detta är den idealiska maskinen. Den framställer i ett enda arbetstempo en... Johansson. Volkswagen 1200. Bilen som har fri sikt genom vindrutan. Johansson. Bilen som rymmer 643 miljarder ärtor, varav ni här ser tre i min hand. Ännu fler ryms i Volkswagen 1500. Johansson, gör en 1500. Och de här bilarna har inbyggt bibliotek. Volkswagen-motorn är ett litet underverk, så... Motorn är bak. Vad sa du? Där den ska sitta. Vad sa du? Det är ju en Volkswagen! Vad sa du? Volkswagen! Jaha!